Hej och välkommen alla tittare till dokumentären Bygg din egen filmstudio. Eller Do it yourself, a pro film studio on your backyard. Det här är episod 6 i min nya spellista på BMS Webb TV. Och i förra programmet så berättade jag att vi försöker få in en internationell publik. Och därför kommer mina informationstexter här under att vara på engelska. Och du som är utanför Sverige och har hittat hit är extra välkommen. Vi kollar på isoleringen i taket och monterar isoleringsskivor. Och montering av själva ångplasten som ligger under. Och vi kommer att titta på inväggarna och isolera dessa. Och sen kommer vi tillverka speciella ljuddämpningsväggar. Och det kommer jag återkomma till. Vi kommer också kolla på hur vi har löst själva friskluftsventilationen. Eller air condition som det heter. Sen så kommer jag att bjuda på en liten lägesrapport ifrån studion här under byggtiden här 2019. Och då kommer jag beskriva lite grann om det här med väggarna och de här diffuserna. Och i och med detta kommer jag att komma tillbaka här i studion och gå till whiteboarden där borta. Och dra igång den här mikrofonen. Och sen kommer jag att dra lite teori här i studion på den vita tavlan. Jag hoppas att du har lite mattekunskaper. Nu ska jag inte skrämma. Ja, det kommer bli lite teorier här i studion också. Och jag vill inte skrämma bort det som kanske inte gillar skolan så jättemycket. Men det kan vara kul att rita lite och berätta. Det gillar jag. Efter den här teorigenomgången så kommer jag komma tillbaka till de här bilderna och filmsnuttarna som jag har spelat in här under resans gång. Och då kommer vi titta lite på målningen utav inväggarna. Och i dagens avsnitt ska vi börja där vi slutade förra gången, det vill säga i våran man cave. Och nu är det dags för att börja med taket, takbjälklaget. Och här ser vi listerna i taket som är redan fastsatta. Och på dem ska vi sedan lägga våran masonit. Och den fäster vi på ett smidigt sätt med en tryckluftspistol. Och det är mycket enklare att ha den istället för att skruva och spika för hand. För det tar jättelång tid. Och när det är gjort så har vi hela innertaket klart som består av den här oljebeständiga masoniten. Och sedan är det dags att få dit själva isoleringen som är rockfall. Det är dubbla lager som ligger där. Sen hänger en blå plast där som sen ska täckas på från undersidan. Ja nu Björn, nu är det dags för takisoleringen. Lite milstolpe här att kunna börja med taket. Det har varit lite förberedelsearbete med det. Det ska kapas. Det ligger dubbelt. Plasten är förberedd också. Det ska vikas upp. Ja, den här plasten som man ibland kallar för ångspärr. Det är för att skydda fukten som kommer inifrån rummet. För att inte tränga in i själva isoleringen och därmed skapa massa fukt och mögel. Och den har vi noggrant fäst upp med klammer på alla sidor. Och den där tog en liten stund att sätta upp. Här skulle man faktiskt önska att man hade armar som en bläckfisk. Och det har man ju inte. Men med hjälp av lite gott humör och den här byggnadsställningen som var helt ovärderlig att ha, så kunde vi mata på de här skivorna vartefter som ligger omlott och sen på med plasten och sen har vi då en takläkt som ligger. Och den är ju själva underlaget för gipsskivorna som sen läggs på här. Och det är normalt man bygger på det här sättet att man har då en gipsskiva och på den kan man sen lägga ytterligare läkt och ett annat typ av undertak. Men i vårt fall skulle vi ha ett fritt hängande tak i pendlar. Ett sånt där tak som man kan se på kontor. Besök på Sveriges Television och träffade våran kompis Adde som visade oss runt bland annat på väderkartan här, den gröna väggen och även andra typer av gröna vägg i olika produktionsrum de hade där. Och det gav oss faktiskt en hel del inspiration för att kunna få idéer till hur vi skulle ha i våran studio. Tack Adde!
Nu är det dags för den här vinklade väggen. Och då gör vi den på det sättet att vi lägger ramverket nere på golvet. Och sen reser vi upp den här. Och jag har redan förberett själva vinkeln här. Och sen blir det en isolering på insidan. Ja, nu har vi börjat att planera för själva den extra snedställda väggen som vi kommer ha här. Vi börjar med att regla upp mot gipset med det första lagret av isolering. Och sen lägger vi sen på den här extra regelverket som blir den nya väggen. Och den är lite snedställd. Och varför tänkte jag återkomma till. Därför att man ska inte ha parallella väggar. För då kommer man få något som heter stående våg. Och det är någonting som ställer till det ordentligt i studion. Och det kan man få även problem mellan ytorna mellan golv och tak. Tänker jag återkomma till. Innan vi börjar med undertak och annat så passar vi på att förbereda för friskluftsintag. Och det tog vi in från norrsidan av väggen och ledde in i ett rörsystem till ett uttagsdon i studion. Sen var det bara att fortsätta med att isolera på här och få dit skivorna i sitt bjälklag som ligger då utanför gipsen. Och utanpå det sen har vi spänt upp det här tyget. Här ser vi det vita tyget som är dominerande i studion. Utom på ena sidan där det hade kvar sen tyg från den gamla studion. Och tygets funktion det är för att hindra de här partiklarna som finns i mineralull och glasull. Så att man inte får ut det i andningsluften i studion. Det ska man inte ha. Ja, vad vi här bakom mig, det är inte så mycket egentligen än att det ser ut som en bastu här. Och det är faktiskt inte riktigt en bastu utan de här panelerna här, det är alltså klädselbrädor 95-22 som brukar vara på ytan på husfasader. Och de har vi valt att lägga inne med mellanrum här. De här mellanrummen kallas för diffuser. Det finns andra namn på det här. Men det gör att de här mellanrummen gör att ljudet absorberas. Den här större mellanrummet den absorberar ljud någonstans i mellanregistret på tal. Och där är lite mer i det högre området där man uppfattar som lite burket ljud. Och förhoppningsvis ska det här inte bli studseffekter och att det sugs in i isoleringen som ligger här bakom. Lite tyg emellan. Det här ska målas vitt överallt. Vi ska plocka ner. Mina kompisar i bygden tycker att låt det vara som det är eller bara rolla på eller måla. Men jag vill gärna ha det där lilla extra så att vi får finishen också. Och man kan inte måla i mellanrummet för då tappar vi det här diskanten som ska absorberas däremellan. Ja, vad har vi mer här? Vi har fått igång ventilationssystem här som man kan sätta på med forcerad värme och reglerad värme i olika steg. Det här är inte riktigt monterat färdigt än som ni ser, men det kommer bli bra. Det här ska också målas vitt. Jag vet inte om det jag sa tidigare. Här bakom mig så har vi massa plywood och gipsskivor stå. Där ska det vara en grön bakgrund, en så kallad chroma key-bakgrund. Där vi kan, när vi filmar in våra musikvideos och direktsändning som vi också tänker göra, så kan man ha en bakgrund som läggs på den här gröna ytan. Det kommer också vara en ridå som vi kan lägga för när man inte behöver ha den här ytan som bakgrund. Vi ska också ha möjlighet att ställa upp trummor, koppla in både el och mikrofoner. Här sitter en kanalisation, så kallade Torsman eller Snyder som den här heter. Och där kan man lägga in eluttag, LAN-uttag, fiber, mikrofoner, whatever. Man kanske inte ska blanda el och ljud samtidigt för det brukar inte bli bra. Och det kommer vara på andra sidan också på samma sätt. I golvet här nere så har vi en lucka där kablarna kommer upp till mixerbordet som kommer stå här. Så att den här studion kommer vara en öppen yta med kombinerad replokal, musikverkstad, eller man cave kan man också säga, eller woman cave.
Där vi har musik och anpassar oss till, beroende på vad vi ska göra här. Syftet är att kunna repa och spela in live här. Mixerbordet ska ju då ta emot signalerna och sen går det ut i ljudanläggning och i våran inspelningsutrustning som kommer att monteras på sidorna här. Jag kommer också ha en rullbandspelare som, för de som vill köra helt analogt. Så att vi ska kunna både köra YouTube-inspelningar direktsänt och också memorera och lägga ut på kanal sen efteråt. Och sen ska man kunna ta med sig inspelningarna hem om man är kund och bokar in så här. Vad är det mer? Ja, här på den sidan så är det en toalett som inte är byggd än. Men naturligtvis måste man ha sånt också. För att kunna pudra näsan och sminka sig och må bra. Här uppe ett loft. Det loftet är ju tänkt för att ha som ett förråd. Lampor, mikrofonstativ, högtalare, trummor. Det tar plats. Så vi kan ju inte ha allt stå framme hela tiden utan då har vi möjlighet att packa upp där uppe på loftet. Det är en hel del arbete här uppe vid under mixer. Den här delen är ju mixerrum där mixerbordet står. Så att man kan kalla det för kontrollrum och spelrum där. Fast det är ju helt öppet. Och varför jag har det helt öppet det är för att slippa ha den här intercom-problematiken då. Det är att man måste ha hörlurar på för att kunna kommunicera när det är dags att spela in och så vidare. Så att en liten öppen livekänsla vill vi försöka åstadkomma här i den här lokalen. Det är som sagt en hel del arbete med elektrisk infrastruktur. Delvis är den gjord men det är också en del kvar. Och framförallt svagström, mikrofoner, fiber, data och allting. Ja, jag tänkte väl att det här var väl en lite mer uttömmande film än vad jag hade tidigare. Och som sagt, hör gärna av och kommentera lite på fältet här under. Så hörs vi. Följ med, fortsättning följer. Kära vänner, jag hoppas att ni inte blir allt för skrämda nu när jag står vid den här vita tavlan. Jag har redan förberett tavlan lite grann med lite text och bilder. Och jag hoppas ni inte ramlar baklänges nu. Då har jag liksom delat in den här delen är den här väggen, en av väggarna i studion. Lite regler och annat. Här har vi själva studion som vi står i nu. Och jag står just nu här framför den här gröna väggen. Och en vit tavla nu som jag har satt upp. Sen kommer jag berätta lite om hur ljudet fungerar. Vilka frekvenser som används till olika instrument. Och sen en liten matematik här som jag har tagit hjälp av för att få komma fram till avståndet mellan de här diffusspringen, de här brädorna. Jag tror att vi börjar med jag börjar med något som heter stående våg, standing wave. Om man tänker sig när jag står här mitt i studion och pratar, då vill jag att det här ljudet går rakt i den mikrofonen eller här. Jag vill inte att det ska studsa och komma tillbaka igen. För gör de det så kommer de här frekvenserna, vissa av frekvenserna kommer att adderas. De blir så större frekvensmässigt. Det finns massa teoretiska formler som visar hur det funkar. Men det går till så att det kommer ljud här och då blir det väldigt burkigt och väldigt besvärligt ljud. Och ska man spela in musik och ljud till kameror och så vill man inte ha det här stående vågen. Så det heter stående våg. Och för att minimera stående våg så ska man inte ha parallella väggar. Så därför så den där väggen som jag har här, den är snedställd lite grann sådär. Och det visar den här bilden. Om man står här och pratar ut så studsar ljudet fram, går rakt fram och den går också i sidorna. Och sen blir det stående våg. Och därför har jag gjort en vägg här som är lite snedställd jämfört den. Då betyder det att de här ljudvågorna kommer inte komma i fas och krocka med varandra.
Dessutom har jag lite draperier som dämpar också. I filmen här så såg ni kanske att vi hade satt en vägg som vi reste upp här. Och det var ett regelverk som vi reste upp här. Och det gjorde att vi skapade en vägg mot den ytterväggen som är här. Här är ytterväggarna. Och då fick vi minskar vi den här reflektionen av stående våg. Om jag nu tittar på, alltså samma sak är det mellan taket och golvet. Så ljudet går också den här vägen upp och ner och ställer till det med stående vågförhållanden. Det här taket, du kanske inte ser det just nu, men den är snedställd. Det ser man här då. Golvet, taket. Och då får man liksom, då kommer ljudet och lite sådär va. De här ljudvågorna kommer inte krocka mot varandra. Och byggtekniken här. Som ni såg i filmen så hade vi började med att, förutom själva skelettet, alltså regelverket eller byggställningen som vi utgick ifrån, började vi sätta ett tyg runt. Det kan vara papp och det är numera vävklätt papp. Och den satte vi på först och sen la vi på ytterpanel som vi kallar för lockläkt. Det ligger längst ut. Det är brädor. Och de ligger i varandra så att säga. 2 brädor och sen ligger den ovanpå så blir det kallas för lockläkt. De är målade snyggt och fint och de sitter spikade på de här reglarna. Som är 220, 3-regel i mitten. Och det är de här 2. I det här så ligger isolering i regelverket överallt. Sen är det på insidan här då så sitter det en gipsskiva som ni såg på filmen att vi har satt upp och spacklat från golv till tak. På den sätter vi sedan reglar också, ett lager till och bakom det ligger också isolering. Jag har skrivit här lockläkt, 3-regel, vindpapp och gips. Och emellan där, precis som här, så ligger det isolering. Sen ligger det en regel till stående. På den så har jag lagt ett tyg som ni såg. På den sidan var lite gulaktigt tyg och det var lite ljusare. Det var beroende på att jag hade kvar sedan förut i min gamla studio sådana tygdelar. Så det tyget ligger bakom för att det här. Sen ligger då brädor liggande på den här längden med mellanrum. Och bara för att inte isolering ska titta ut så är det tyget som skyddar mot just isoleringen. Rockvollen och glasull som man kanske har ibland också. Så där ligger alltså de här panelerna och mellanrummet här heter diffuser. Och det är så att de här frekvenserna och ljudet som kommer, det är en massa frekvenser som kommer att dels studsa. Har man en vinklad vägg så kommer man inte få så mycket stående våg. Men det kommer ändå finnas reflektioner här. Beroende på var man finns i lokalen. Så därför så gör man. Det finns olika skolor på det här i studios. Då, att man har stående paneler. Man kan ha horisontella. Man kan ha olika mellanrum här. I mitt fall har jag valt att ta fram 2 centimeters mellanrum. Men man kan ha olika, man kan ha lister, det finns massa olika varianter på lösningar på hur man får bort de här reflektionerna. Det finns även en massa tårtbitar och med ett jätteavancerat system och då kan man få totalt tyst, ingen reflektion alls. Men för att få det lite framkomligt i en studio som du och jag bygger, så har jag lagt vanliga brädor och sen har jag valt ett avstånd på 2 centimeter. Och varför 2 centimeter? Det kan man då räkna fram för att ljudvågorna har ju olika frekvenser om man utgår från själva människan då,
här. Han kan höra då från 20 Hz till 20 000 Hz. Teoretiskt sett. Hundar och sådär kan höra ännu högre upp. Men vi normala människor kanske bara hör till 16-17. Men 20 000 är yttergränsen. Men om man tänker sig när man pratar så kanske det ligger mellan 100 Hz till 5000 Hz. Eller 5 kHz. Cymbaler, fioler, gitarrer etc. De kan ligga både under och långt över 15 kHz. Men jag valde att just cymbaler och sånt där kan bli väldigt störande om det blir stående vågor och det blir reflektioner. Så att jag valde att räkna ut 15 kHz då. Vad är det för våglängd jag ska ha där? Då finns det en formel här. Håll i hatten nu, kära tittare. Det finns en våglängd som en formel som heter så här. Tiden säger man att det är V. Och våglängden är lambda och frekvensen. Längd i meter och frekvensen i hertz. Och om man då vill räkna ut den här våglängden som är där. Lambda. Då håller jag för det där tecknet ungefär som när man har formen på Ohms lag. Man håller för då. Då är det tiden genom frekvensen. Och nu vet jag att i luft runt 20 grader då, så rör sig luften 340 meter per sekund. Det är den tiden som ljudet tar då. I vattnet går det fortare, det är 770. Men här är 340 säger vi. Och då tar vi 340 delat med 15 000 Hz. Då får man en division. Tar vi bort de här två nollorna. Då får vi 0,022 meter. Så flyttar vi upp kommasteget 2 steg. Det blir 2,2 centimeter. Så med hjälp av den enkla formeln så kan man då få fram, i det här fallet, en dämpning på 15 000 Hz. Sen hör det till saken, det finns ytterligare beräkningsgrunder att man kan, när det sen kommer in här så kommer den att absorberas i isoleringen här bakom, som ligger här. Men den kommer också stanna förhoppningsvis på en stum gipsvägg. Ju hårdare material, allra helst betong, så får man liksom inga vibrationer genom den här betongen. Men en gipsvägg är ganska bra. Och vi har valt att lägga en 22 mm gipsskiva där. Så att så sammanfattningsvis, de höga frekvenserna, de smiter in här. Och vissa frekvenser går in, och då går de in och absorberas här i isoleringen här. Och det gäller ju även den här sidan då. Men i det här fallet så har vi gjort en vinklad vägg som gör att jag inte får stående våg. Det finns ju mycket beräkningar på det här. Men jag har valt att använda sunt förnuft och sen bygga det här efter normala förutsättningar då. Vad man kan göra inom sin budget. Så att jag valde att ta reda på det här. Och bygga med, det här är känd byggteknik, de här sakerna. Det som skiljer lite här i studien, det är de här diffuserna och den här snedställda väggen. Och jag kan säga det att med den här lösningen har vi faktiskt fått en jättebra ljuddämpning. I den här delen av studion, längst in där jag står nu, där är det mera dämpning än när man står här borta. Jag kommer sen att förklara när man har, jag sätter upp ett PA-system, det sitter högtalare här i taket sen som ska riktas in då till, vi har ett mixerbord längre bort här och där har vi den punkten när man sitter och lyssnar på ljudet och ska analysera. Då vill man inte ha reflektioner, man vill inte heller reflektioner bakom. Och man har något som heter lyssningstriangel, det ska jag återkomma till också. Men jag tror jag stannar här. Så går vi tillbaks. Frågor på det? Skriv i kommentarsfältet här under som vanligt. Och jag vill gärna att ni är lite mer aktiva på att kommentera. Det blir jag jätteglad över att få titta på. Och jag kommer att besvara alla kommentarer och så långt jag kan. Och även ni som
som skriver på engelska kommer jag naturligtvis att besvara också. Så nu går vi tillbaka till filmen och jag kör lite voice-over för att kommentera det här. Så häng med! Ja, efter lite teori så ska vi gå över till lite mer hantverk. Och här har vi då en grind som vi köpte som var lite för smal. Och den skulle bli en hängande grind med ett skensystem. Ja, det här ser bra ut, Björne. Nu borrar vi och ska hjulen på plats. Här ser ni skenan som ligger på den här trävägen som kommer sättas upp i taket. Björn är grym på det mesta. Här skulle det borras rakt igenom. Det skulle vara spikrakt. Så att den passar på den här skenan i taket så den hänger fint och löper bra. Ja, nu hoppar vi fram i tiden och tittar på grinden som då är infälld i väggen. Björnes Kumla-grind. Med en special låsanordning som jag inte vill förklara så här för er som tittar. Men den är inbrottssäker. Jag tänkte avsluta lite grann med att berätta om hur vi gjorde med inomhusmålningen. Vi skaffade en vit vattenbaserad färg, jättebehaglig att jobba med. Och vi hade satt upp brädorna först och sen tagit ner dem och målat dem nere på plats på bockar. Och det vill jag faktiskt säga att det här med en bra behaglig arbetsställning är jättekul att ha och bra. Då sparar man både ryggar och hälsan. Så det är någonting jag verkligen vill rekommendera. Sen satte vi upp de här brädorna efterhand med torkskruv. Och det är jättebra att ha sådana skruvar för att kunna öppna upp igen om man skulle vilja. Och nu kommer Bella och hjälper till med målning inne på toaletten. Och även baksidan för green screen. Ja, i nästa program så fortsätter vi med loftet och innertaket. Som ytterligare bidrar till ljuddämpning och ger en helt ny proffsig look här i studion. Så välkomna och häng med!